Inslaget presenteras av Ladda.ac. Hitta bästa laddboxen för dig. Hej och hjärtligt välkomna! Peter Esse här. Och idag så ska jag göra en uppföljning på min video om Sexy Buttons. För det var ju så att eh, vi köpte dem för att kunna avaktivera automatisk vindrestorkare När vi har igång autopilot. Lite roligt var då att dagen efter eller samma dag för vissa. I mitt fall två dagar efter. Så kom ju sen den här uppdateringen som gjorde att vi. Måste hålla ögonen på vägen. Känsligt. Eh, att vi faktiskt har en av här då. Eh, så att nu är det inte autotvingande eller någon av de här utan av där på autopilot. Eh, fantastiskt. Jag tar på mig den helt och hållet då. Jag gjorde den här videon och sen kom det. Nej det har ju naturligtvis varit planerat länge. Och det kommer en video där jag går igenom den här uppdateringen till er då, eh, framöver. Men idag så ska jag prata om något helt annat. Och det är ju det att. Dagen efter då, uppdateringen från Tesla kom. Så kom ju också en uppdatering till Sexy Buttons. Jag kallar det Sexy Buttons. Men uppdateringen gäller ju egentligen den här OBD-läsaren. Eller skrivaren eh, som de här knapparna är kopplade till. Då. Och den stora grejen för mig. Är ju här då att om jag byter fil. Blinkar. Sluta blinka. Så aktiveras autopilot automatiskt. Och så tillbaka igen då. Ah. Ah. <här> Först så so blir jag av med vindrustorkarproblematiken. Och då kan jag fokusera på det som irriterar mig. Principiellt kanske ännu mer. Att varje gång jag kör en omkörning på motorväg. Så är jag tvungen att aktivera hela tiden autopilot. Trycka och dra där. Och det bara fungerar så himla smidigt. Och allt som, då som krävs är det här tillägget. Från Enhanced. En liten OBD-läsare. Som heter Commander. Och. Så bara ställer in den mobiltelefonen i appen. Och så är det klart. Då är den funktionen klar. Men det finns också andra funktioner som är riktigt, riktigt trevliga. Och allting utgår då från den här appen som heter Sexy Buttons. Och helt ny vy här. Ni som använde den igår känner inte igen det här utan den är helt uppdaterad. Här. Och först och främst då ni som redan har den. Utöver att uppdatera appen. Så måste den först och främst gå in på Commander och sedan trycka på kugghjulet och sen firmware update. För annars så kommer du inte få de nya funktionerna. Eh, om vi gör så här. Trycker så. Då får vi också en. Fel, sån här. Eh, ja en, en förardisplay kan man kalla den. Eh, för den går att gå då montera här via ett magnetfäste. Så har vi egentligen en förardisplay. Så kan vi se allting. Men det Ska vi inte göra nu. Knapparna då. Jag har ju två knappar. En som då aktiverar autopilot så jag slapp trycka på eh, där framme. Så jag bara trycker på en knapp så aktiverar autopilot. Eh, vi har en andra som är då. Före detta så hade jag den på. Att. Det var wipers och sen var det då att stänga av helt enkelt off för Jag behövde den för att stänga av. För det gick inte att göra med Teslas egna system. Nu har jag den bara att jag, om jag trycker på den så växlar jag då mellan samma sak som eh, om jag hade tryckt på vänster spak och så har jag växlat här emellan. Men istället för att behöva göra det och se på skärmen så trycker jag bara på knappen här. Och så växlar den emellan. Vi ser här hur den gör det manuellt. En gång till. Långsammare. En gång till. Nu är den på snabbaste. En gång till. Så är den på auto här nu då. Och för att ändra den så trycker jag en gång på knappen. Numera förut i gamla appen så höll vi inne den. Men det gör jag inte nu. Jag trycker på funktionen igen. Och Det finns ju flera. Vi kan ha dubbeltryck på den så händer en annan sak. Vi kan ha långtryck så händer någonting annat. Men vi tar bara enkeltryck då och så trycker vi där och då får vi upp allting som vi har under wipers. Skulle vi vilja ändra då till exempelvis aktivera då drift. Mode, drift Mode Pro. Så är det ju helskotta massa saker som avaktiveras helt enkelt. Eh, och sen så är det bara ut och, och, och bränna eh, däck. Eller köra på is. Kan ju vara roligt det också. Eh, men vi har hur mycket som helst här. Vi har regenerering och vi vill ha noll på det. För att vi inte vill att den ska eh, alls bromsa in när vi släpper pedalen. Vi kan öppna olika saker. Frunken, trunken. Dörrarna. Heljus. Av på. Det finns hur mycket som helst att, att jobba med helt enkelt. Finns det finns till och med sådana här Packar. Alltså vad som händer med lamporna. Då. Det kommer fler funktioner via som kallas molnet. Men det, det är vi inte där ännu. Och vi kan då istället trycka på Commander där och då får vi andra val som inte kräver knapp. Och då är det ju då till exempelvis den här kontinuerlig autopilot. Det står på 3 som standard. Jag sänkte den till 2 tyckte jag var smidigt. Minimum speed limit, det vill säga eh, om den här i, i till exempel inte göra det. 80 och neråt då. Och det är väl rimligt kanske egentligen. För där på de vägarna kanske vi vill kontrollera det helt själv då. Vi har ju då. Den här gillar jag. Den är på, det vill säga för nu av någon anledning så. De flesta bilar och det är en sån EU-regel. säger att vi ska inte ha igång baklamp-ljusen när det är ljust ute. För att spara energi. Men det där var ju någonting som gällde när vi hade co och annat som Tog väldigt mycket mer energi. Nu är det ju LED-lampor. De drar ju ingenting. Problemet istället är att det hade blir riktigt varmt så att det kan bli fukt och sånt som bildas. Det är fortfarande så att det ska vara avstängt då på, på dagen. Men det där kan jag tycka att när det är lite mörkt och grått och så, så känner jag att jag gärna vill ha dem på. Eh, för jag ser själv då liksom när man kör ut och kör hur mörkt det är bakom en annan bil. då. Så jag, jag gillar att ha dem på och det eh, tackar jag då hast eh, För att de har den funktionen. Det går alltså inte att göra med Tesla. Sen har vi då Auto-Off. Då och då är det ju det här att om jag går igång. Om vi har den så då. Eh, så kommer Auto alltid gå igång på vindustolkarna. Medan om vi har den på så går Auto då inte igång med vindustolkarna. Det är logiskt va? Eh, sen har vi då eh, helljuset där. Så att med den eh, igång. Så kommer helljusautomatiken inte att automatiskt gå igång. När vi går igång med autopilot. Utan vi får göra det själva. Det är klart att vi ska använda heljus när vi behöver det. Men det ska då inte gå igång. Och sen, det går igång även in i städer. och sånt där. Den, den tar ju inte det på... Eh, på eh, även om det finns gatubelysning så går den ändå igång. Och kan du blända cyklister och gångtrafikanter och, gångtrafikant och sådana saker. Så det hoppar vi då över att ha igång. Det här är ju roligt. Så att om vi vill öppna då frunken så kan vi eh, trycka half-press. Det står att producera det efter 2021. Kan inte känna igen det. Då. Så att vi kör longpull. Om, om vi håller handtaget uppe i fyra sekunder så kommer den att öppna frunken. Eh, det är samma sak då med laddfoten. Så kan vi då göra att ja, men, vänster bakre handtag så kommer den då att öppna laddpoten. Lite om dörrar, vad som ska hända när vi kommer i närheten och så. Här så kan vi lägga in lite genvägar till appen. Så att vi inte behöver liksom ha det på knapparna då. Där är ju en sån sak som absolut passar att lägga in batteri för eh, värme. Då. För att om vi ska åka någonstans. Och inte vill ladda via Teslas laddstationer och därmed lägga in dem i navigatorn. Eh, då, utan vi åker till någon annan och då lägger vi in adressen kanske till den här laddstationen. För det finns inte i Teslas system. Exempelvis är det ett problem som vi åker till Harris Cervic, eh, elmacken i Gislaved. Som jag gjorde en video om som ni gärna får kolla in här. Jättemycket spännande information om, om just eh, laddningen vid kyla och även energilag och sånt. Och lite framtid och så. Gött snack. Kolla gärna på den. Och Eh, om vi då ska dit så då måste vi förvärma manuellt och det går inte på detta. Eh, för, och dessvärre är det inte hans Elmac inne i eh, som navigatorn här som en laddstation. Och då trycker vi bara på på den knappen där så börjar det förvärma. Så Sexy Buttons. Det går alltså att köpa då bara den här kommanden eh, som vi kopplar in i OBD-porten. Eller då med de här knapparna som vi mappar till funktioner. Eh, och Vi kan köpa med två, fyra, sex, åtta knappar och sådär. Just nu till och med sista december så har, har de en kampanj. Där det är mycket billigare att köpa de här grejerna. Och det går dessutom att kombinera med min rabattkod. Som, jag trycker med QR-kod där. Eh, som ni kan scanna eller gå in i beskrivningen här till videon. Eh, och eh, kolla länken. och Då får ni ytterligare 10%. Då. Så det blev som en riktigt fin dubbelmacka som skulle göra ingen mindre än Edvard Blom väldigt stolt. Alternativt en regissör av vuxenfilm. Lite vad ni lägger in för referenser i ordet dubbelmacka då. Så med det tackar jag för mig. Hoppas ni tyckte det här var spännande och intressant. och Imorgon så ska jag gå igenom nya uppdateringar som Tesla gjort. Detta var ju från Tredje part, då som inte har med Tesla att göra. Eh, men imorgon ska jag gå igenom den här nya uppdateringen då från Tesla med bland annat Apple-podcaster som finns. och eh, Det gör det ju extra enkelt att lyssna på podcasten Elbilsveckan Där vi släpper nyheter varje måndag och där kan ni bland annat lyssna om just det jag pratar med nu här så ni får en liten repris. Hej!